So we left off in Matthew 24. Vi slutade i Matteus 24. And we'll pick up and finish out the chapter together. Vi ska gå dit och så ska vi avsluta kapitlet tillsammans. So I mentioned last night that there are four main views, Jag sa ju igår kväll att det var 4 huvudåsikter om det här. The futurist, the historicist, the idealist, and the preterist. Det var futuristen, historicismen, idealismen och preterismen. And if we believe that Jesus has fulfilled some of his prophecies, Och om vi tror att Jesus har uppfyllt några av sina profetior, it makes us a partial preterist. då gör det oss till delvis preterister. Up to this point in Matthew 24, Upp till den här punkten i Matteus 24. this is what a lot of church history believes has already happened. Och det här är en massa av kyrkohistorier som tror att detta redan har hänt. Upp till den här punkten. You can find many leaders in the early church that believed that the verses 1 through 35 of Matthew 24 have already happened. Du kunde hitta många troende i den tidiga kyrkan som tror att verserna 1 till och med 35 redan har hänt. And many of the Reformation leaders also talked about these parts of Matthew 24 being fulfilled. Och många av dem som var under reformationen, de ledarna, de talade också om att det här redan var uppfyllt. Including Martin Luther, Det inkluderar Martin Luther, John Calvin, John Calvin, Charles Spurgeon, och Chuck Spurgeon, Jonathan Edwards, Jonathan Edwards, and Finney. Finney, but he's a little later. So there's a whole bunch of them that would say that the first part of Matthew that we have already talked about was fulfilled. Så det är en hel hög av personer som säger att den delen av Matteus som vi har talat om, den är redan uppfylld. Yet this last section of Matthew 24, Men den här sista delen av Matteus 24, there's more debate about this. den är det mer debatt kring. But we're going to move into it. Vi ska gå in i den. And I believe that we are still having the same conversation on the Mount of Olives. Och jag tror att vi fortfarande är i den här konversationen på Oljeberget. And that it didn't suddenly become a conversation about the end times. Och att det inte plötsligt blev en diskussion om ändens tid. So let's jump into it. Låt oss hoppa in i det. Verse 36. Vers 36. But about that day or hour no one knows, not even the angels in heaven, nor the Son, but only the Father. Dagen och timmen känner ingen, inte ens himlens änglar, inte ens sonen, ingen utom Fadern. As it was in the days of Noah, so it will be before the coming of the Son of Man. Ty så som det var i Noas dagar, så blir det vid människosonens ankomst. For in the days before the flood, people were eating and drinking, marrying and given in marriage, up until the day Noah entered the ark. Under tiden före floden åt man och drack, gifte sig och blev bortgift ända till den dag då Noa gick in i arken. And they knew nothing about what would happen until the flood came and took them all away. Och ingen visste någonting vad som skulle hända förrän floden kom och förde bort alla. That is how it will be at the coming of the Son of Man. Så blir det också vid människosonens ankomst. 2 will be in the field, 1 will be taken and the other left. Då är 2 män ut på åkern. Den ene tas med och den andra lämnas kvar. 2 women will be grinding with a handmill, and 1 will be taken and the other left. 2 kvinnor är vid kvarnen och mal. Den ene tas med och den andra lämnas kvar. Therefore keep watch, because you do not know what day your Lord will come. Håll er därför vakna, för ni vet ju inte vilken dag er Herre kommer.
So this is one big section talking about the flood Det här är en stor del där det talar om syndafloden. and comparing the days of Noah to the days of destruction. Och det jämför då dagarna kring Noa med de här dagarna av förstörelse. The important piece in this section Den viktiga delen i det här avsnittet, is that the people were taken by surprise. det var att människorna blev överraskade. So we talked earlier about two men in a field Vi talade tidigare om 2 män på en åker and how the Romans would use that to intimidate och hur romarna använde det för att ta bort mordet på de andra. that the one that was taken was usually cut in half Att den som blev tagen ofta höggs mitt i tu and the other one is left, och den andra lämnades kvar. and they would run and they would spread fear. Och de skulle då springa och sprida fruktan. So in the days before the destruction of 70 AD, Och dagarna innan förstörelsen 70 efter Kristus Israel believed that they were going to be safe. så trodde Israel att de skulle vara säkra. This is why they felt safe to rebel. Det var därför de kände sig säkra att göra uppror. And so they even felt safe to burn their storehouses of food. De kände sig till och med säkra att elda upp sina förråd av mat. They believed that they were safe. De trodde verkligen de var säkra. We have this interesting story in the Gospels Vi har den här intressanta berättelsen i evangelierna where Jesus talks about if you cast out a demon, där Jesus talar om att om du kastar ut en demon but you don't fill the house, och om du inte då fyller huset, that 7 more demons will come back. då kommer 7 värre demoner tillbaka. And there have been very weird deliverance teachings created on this. Och det har varit väldigt konstig befrielseundervisning kring detta. But Jesus actually says one more thing that nobody quotes. Men Jesus säger faktiskt en sak till som ingen någonsin citerar. He says, and so it will be with this generation. Så kommer det vara med den här generationen. Here's his point. Här är punkten. He comes into Jerusalem Han kommer in i Jerusalem and spends 3.5, in Judea, he spends 3.5 years of ministry. och i 3,5 år så gör han tjänst i Judeen. And he's saying, look, I have spiritually swept this place clean. Och han säger att jag har på ett andligt sätt bara sopat det här stället rent. And when I leave, Och när jag lämnar den the temple system is going to take back over. så kommer tempelsystemet att ta över igen. And this place is going to be 7 times worse. Och den här platsen kommer bli 7 gånger värre. For however bad it is today, it will be 7 times worse. För hur dåligt den är idag kommer det bli 7 gånger värre. He's not giving a deliverance teaching. Han ger inte en befrielseundervisning. It's a statement of judgment. Det är någonting han uttalar av dom. This is how it'll be in this generation. Han säger att det är så det kommer vara i den här generationen. There's about 12 places that he makes that statement. Det är ungefär 12 platser som han uttalar det här. Another one of those places, På ett annat ställe när han säger detta. he says it will be easier on the day of judgment for Sodom and Gomorrah than it was for Israel. Han säger att det kommer bli lättare för Sodom och Gomorra på domens dag än vad det kommer bli för er. That if the same signs, wonders and miracles had occurred in Sodom and Gomorrah, they would have repented. Han säger att om samma tecken under hade skett i Gomorra och Sodom, då hade de omvänt sig. And so they will stand in judgment of Jerusalem in the judgment. Så de kommer alltså att liksom vara med i domen av Jerusalem här. And he says again, and so it will be with this generation. Och han säger igen, så kommer det vara med den här generationen.
So this generation is totally caught off guard. Den här generationen blev helt tagen på sängen. They go on with life as normal, Och de fortsätter bara som vanligt. and they don't see the judgment coming. De ser inte att domen kommer. So there's lots of warnings to the believers Det är massa varningar till de som tror to stay awake and to keep watch, att stanna vakna. Fortsätta vara vakna och vakna. because everybody else is basically asleep. För alla andra är på något sätt sovande här. So we'll pick up in verse 42. Tittar i vers 42. Therefore keep watch, because you do not know on what day your Lord will come. Håll er därför vakna. Ni vet ju inte vilken dag er Herre kommer. But understand this, if the owner of the house had known what time of the night the thief was coming, he would have kept watch and would not have let his house be broken into. You also must be ready, because the Son of Man will come at an hour when you do not expect him. Det förstår ni ju att om husägaren visste vilken tid på natten tjuven kom, skulle han hålla sig vaken och hindra honom från att bryta sig in i huset. Därför måste också ni vara beredda, ni vet. Ty när ni minst väntar det, då kommer Människosonen. Who then is the faithful and wise servant whom the master has put in charge of the servants in his household to give them their food at the proper time? It will be good for that servant whose master finds him doing so when he returns. Truly I tell you, he will put him in charge of all of his possessions. But suppose that servant is wicked and says to himself, my master is staying away for a long time. Tänk er en trogen och klok tjänare som av sin herre satts upp att ha uppsikt över tjänstefolket och ge dem deras mat i rätt tid. Salig den tjänare när hans herre kommer och finner att han gör vad han ska. Sannerligen, han skall låta honom ta hand om allt han äger. Men om det är en dålig tjänare, en som tänker, min herre dröjer. Och så börjar han slå de andra tjänarna och äter och dricker med de druckna. So the wicked servant is the one who says his master will be gone a long time. Den dåliga tjänaren, den onde tjänaren, han tänker att hans mästare kommer vara borta länge. Is 2000 years a long time? 2000 år en lång tid. I don't think so. Jag tror det. I've never lived 2000 years. Jag har inte levt 2000 år. And then he begins to beat his fellow servants and to eat and drink with the drunkards. And the master of that servant will come on a day when he does not expect him, and in an hour he is not aware of. He will cut him to pieces and assign him a place with the hypocrites, where there will be weeping and gnashing of teeth. Men om min herre dröjer och så börjar de slå de andra tjänarna och äter och dricker med de druckna, då ska hans herre komma en dag när han inte väntar honom och vid en tid som han inte vet om, och hugga ner honom och låta honom dela lott med hycklarna. Där ska man gråta och skära tänder. So here he's saying to be ready and be prepared. Här säger han, var redo. Don't be caught off guard. Låt dem inte finna dig att du inte är beredd. That's the point of the whole section over and over again. Det är idén med hela det här avsnittet om och om igen. Watch and be ready. Vaka och var redo. And don't be like the servant that says, my master will be gone a long time. Och var inte så tjänaren som säger att min herre kommer vara borta länge. Now, I attach that to 70 AD. I see no reason to disconnect it. Jag sätter fast detta i 70 efter Kristus. Jag ser ingen anledning att man skulle liksom ta bort det från den tiden. Some would say the dividing point is between verse 35 and 36. Det säger att den avgörande punkten är mellan vers 35 och 36. I see a dividing point between chapter 24 and 25. Jag ser en delning mellan kapitel 24 och 25.
So we're going to look at chapter 25 for a couple minutes. Vi ska titta lite på kapitel 25. But here's what you need to know. Det här är det du behöver veta. So we have the 4 Gospels, Vi har de 4 evangelierna and the 3 that are called the Synoptic Gospels, och de 3 som kallas synoptikerna. where there's lots of parallels, Det finns många paralleller. Matthew, Mark, and Luke. Matteus, Markus och Lukas. They have parallels of Matthew 24. De har paralleller till Matteus 24. So you can find everything in Matthew 24 in the other 2 Gospels. Och det du hittar i Matteus 24, det kan du hitta i de andra 2 evangelierna. But Matthew 25 Men Matteus 25 is completely alone. Står helt ensam. There's no parallel for anything in Matthew 25. Det finns ingen parallell till någonting i Matteus 25. It is a completely bizarre, unique chapter. Ett verkligt bisarrt, unikt kapitel. When you're reading through Luke's Gospel, När du läser igenom Lukas evangelium Luke was very careful and chronological. så var Lukas verkligen noggrann och kronologisk. So things happen in an orderly manner. Och det som hände där, det var på ett ordnat sätt. Matthew is known for being very sloppy. Matteus är känd för att vara lite mer slarvig. I can give you an example. Jag ger ett exempel. Back in Matthew chapter 10, Tillbaka till Matteus 10. Jesus is sending out the disciples on their very first mission. Så sände Jesus ut sina lärjungar på den första missionsresan. And he says in verse 16, Och i vers 16 säger han: I'm sending you out like sheep among wolves. Therefore be as shrewd as snakes and innocent as doves. Be on your guard. You will be handed over to the local councils and be flogged in the synagogue. On my account you'll be brought before governors and kings as witnesses to them and to the Gentiles. But when they arrest you, do not worry about what to say or how to say it. At that time you will be given what to say, for it will not be you speaking, but the Spirit of your Father speaking through you. Jag skickar er som får in bland vargar, var därför kloka som ormar och oskyldiga som duvor. Akta er för människorna. De ska lämna ut er till domstolar, de ska piska er i sina synagogor. Och ni kommer att ställas inför ståthållare och kungar för min skull och stå som vittnen inför dem och hedningarna. Men när man utlämnar er, bekymra er då inte för vad ni ska tala eller vad ni ska säga. Ty i det ögonblicket kommer det som ni ska säga att läggas i er mun. Och det är inte ni som talar, utan er faders ande talar genom er. Now I believe that Jesus said this, Jag tror att Jesus har sagt detta. but scholars don't believe he put it in this conversation. Men de lärde, de tror inte att han har sagt det just i den här konversationen han har. To say that to them the first time they're going out, Att säga det till dem det första gången de ska gå ut. you're going to be flogged, De ska piska er. you're going to be taken to court, De ska bli tagna till domstol. you're going to be dragged into the synagogues, De ska dras in i synagogorna. you will be witnesses before the Gentiles, Och de ska bli vittnen för hedningarna. and the Spirit is going to give you the answer, the Spirit with you. Men anden är med er och kommer ge svaren. None of that fits in that passage. Det passar inte riktigt i det här avsnittet. Matthew does this very often. Matteus gör detta ofta. It picks up things that Luke would put in a different place Han tar upp det som Lukas skulle ha lagt på en annan plats and throws it in a random spot. och kastar in det på en godtycklig plats. So here we have this Matthew 25, Så här har vi då alltså Matteus 25. and it doesn't have a parallel, Det är ingen parallell. and the contents of this chapter are very strange. Innehållet i det här kapitlet är mycket märkligt.
Now remember the end of Matthew 24. Kom ihåg då att slutet på Matteus 24 The wicked servant said, "The master will be gone a long time." så säger den onde tjänaren att min herre kommer att vara borta väldigt länge. And then the master appears suddenly and surprises him. Men då kommer han tillbaka plötsligt och bara överraskar honom. In Matthew chapter 25, we have 3 parables. I Matteus 25 så har vi 3 liknelser. The first one is the story of the 10 virgins and their lamps. Och i den första så har vi en berättelse om de 10 brudtärnorna och deras jungfrurna och deras lampor. Then we have the servants and the bags of gold. Så har vi tjänarna och deras säckar pengar. And then we have the sheep and the goats. Och så har vi fåren och getterna. Rather than read all of this, Istället för att läsa allt det här I'm just going to pull a couple things to the surface for us. så vill jag bara lyfta fram några saker till ytan för oss. Verse 5 says, Vers 5 säger: "The bridegroom was a long time in coming, and they all became drowsy and fell asleep." När brudgummen dröjde blev alla dåsiga och föll i sömn. In chapter 24, it was wicked to say he was going to be a long time, and he appears suddenly. Och i kapitel 24 så var det ju hemskt att säga då att han skulle vara borta länge och att han skulle komma plötsligt. But in chapter 25, the bridegroom is a long time in coming, and they all fall asleep. Men i kapitel 25 så är det dröjer brudgummen och de faller i sömn allihopa. In the second parable down in verse 19, I den andra liknelsen i vers 19. after a long time, the master of those servants returned and settled accounts with them. Efter lång tid kom tjänarens herre tillbaka och krävde redovisning av dem. This is very different than the servants and the master at the end of chapter 24. Det är väldigt annorlunda mot herren och tjänaren i slutet på kapitel 24. The end of chapter 24 ends with this feeling Slutet på kapitel 24 slutar med den här känslan av att stay awake, var vakna, keep watch. vakta. It'll come on you suddenly, Det kommer plötsligt på er. like the flood overtook Noah's day. Så som floden kom på Noas tid. It's all about urgency and staying awake. Det handlar om att det är brådskande och att ni måste vara vakna. And don't think this is a long time away. Och tro inte på något sätt att detta är långt borta. It's going to come quick and surprise you. Det kommer komma snabbt och överraska er. Chapter 25, 25. the bridegroom took a long time, Så tog brudgummen lång tid på sig. and everybody fell asleep. Alla började sova. The master took a long time. Och herren här, han tog en lång tid. Then he came and settled accounts with his servants. Och då kom han sen och begärde räkenskap med sina tjänare. It's a very different feeling. En helt annorlunda känsla. I don't believe that chapter 25 is talking about 70 AD. Jag tror inte att kapitel 25 talar om 70 efter Kristus. I think this could be attached better to us. Jag tror att det passar bättre för oss. Long time later, En lång tid senare. a lot of people fell asleep. Och många människor började sova. Some of you might be right now. Ja, en del av det kanske är det just nu. And then we have the story of the sheep and goats. Så har vi berättelsen om fåren och getterna. And I don't believe that this has to do with 70 AD. Jag tror inte heller det har att göra med 70 efter Kristus. I believe this is what is called the final judgment. Jag tror att det handlar om den slutliga domen. And it says that the nations are gathered before his throne, Det står att nationerna samlas inför hans tron. and they're separated as sheep and as goats. Och de delas upp som får och getter.
And so some are sent into their blessing and their inheritance, Och en del skickas in i sin välsignelse av sitt arv. and some are sent into outer darkness. Och en del skickas in i mörker. I don't believe that this is about 70 AD. Jag tror inte detta handlar om 70 efter Kristus. There is, as I said, a small fringe group Det finns en liten grupp i utkanten that believes everything has been fulfilled. som tror att allt har blivit uppfyllt. And I don't belong to that group. Jag tillhör inte den gruppen. I would say Matthew 25 has not been fulfilled. Jag tänkte mig att Matteus 25 har inte blivit uppfyllt. There will be a final judgment. Det kommer ett slutgiltigt dom. I also don't believe that this is a glorious body. Jag tror inte heller att det här är härlighetskroppen. I mean, it's a very nice body. Den är ju väldigt fin. You might think it's glorious, Du kanske tycker att den är härlig. but I want to be humble. So, Jag blir lite ödmjuk. when Paul talks about putting off this earthly tent, När Paulus talar om att vi ska lägga av det här jordiska tältet. I think we still have our earthly tents right now. Jag tror fortfarande vi har våra jordiska tält. And I think that a glorious tent Att det här härlighetstältet isn't going to get colds and flus. kommer inte att frysa och kommer inte heller få förkylningar. We should be able to walk through walls. Vi kommer att gå genom väggar. Some of you can practice. Några av er kan prova. Don't practice on the brick. Men prova då inte på den här tegelstenen. There is a post-resurrection Jesus. Det finns en efter uppståndelsen Jesus. And I think that's a good picture of what the glorious body looks like. Och jag tänker mig att det är en bra bild av vad härlighetskroppen ser ut. He was still recognizable. Man kunde fortfarande känna igen honom. He was still able to eat with them. Han kunde fortfarande äta med dem. So that's good. Det är bra. But he also had abilities that the physical body doesn't have. Men han hade också möjligheter som inte den fysiska kroppen har. He appeared in a closed room. Han kom in i ett stängt rum. He would come and go as he pleased. Han kom och gick så som han behagade. When he talked with the disciples on the road to Emmaus, Och när han talade med lärjungarna på Emmausvägen he had access to all this knowledge. så hade han tillgång till all den här kunskapen. And he might have had that in his physical body, Det skulle han kunna ha haft i sin fysiska kropp. but they didn't recognize him. Men de kände inte igen honom. And when he was done speaking, they said, our hearts burned within us. Men när han hade pratat färdigt så sa de att våra hjärtan brann inom oss. So there was something different. Det var något nytt. So I believe that there is a judgment in the future. Jag tror att det finns en dom i framtiden. I believe there's a resurrection body in the future. Jag tror att det finns en uppståndelsekropp i framtiden. And I believe that Acts chapter 1 has not been fulfilled. Och jag tänkte mig att apostlagärningarna 1 har inte uppfyllts ännu. Jesus is standing with the disciples Jesus står med lärjungarna 40 days after his resurrection. 40 dagar efter hans uppståndelse. And it says he was lifted up from among them into the clouds. Det står att han lyftes upp från dem upp in i molnen. And then the angels appear. Och så kommer änglarna. And they say he will return in the same way that he has left. Och då så säger de så här. Han kommer att komma tillbaka just så som ni har sett honom fara upp till himlen. Now he left physically, bodily. Han for upp fysiskt med kroppen. He left in a visible way. Han lämnade på ett synligt sätt. So I see the second coming or the final return being physical and visible. Så jag ser framför mig att det andra, eller hans slutliga kommande, att den är både fysiskt och synligt. So he will return in the future. Han kommer att komma tillbaka i framtiden. We will have resurrection bodies. Vi kommer att ta uppståndelsekroppar. There will be a final judgment. Det kommer att vara en slutlig dom. But we have work to do. Men vi har arbete att göra. We need to move from
where we are today Vi behöver förflytta oss från där vi är idag to some target in the future. mot ett mål i framtiden. And if you hold the futurist view, Och om du håller den futuristiska synen, then the target is that we move from today och då är målet det att vi flyttar oss från idag and we decline to the worst place. och så går vi nerför till den värsta platsen. Then the Antichrist takes over. Så kommer Antikrist och tar över Then Jesus returns. och då kommer Jesus tillbaka. And there's a 7-year tribulation Och så kommer vedermödan i 7 år. where Matthew 24 happens. Det händer då Matteus 24. So here's the picture of what I'm saying. Så här är bilden av vad jag håller på att säga. Back here 2,000 years ago, Tillbaka här för 2000 år sedan there was no 7 years så fanns det inga 7 år about the tribulation. om vedermödan. The 7 years was attached to Jesus. De här 7 åren de hörde till Jesus. There was a tribulation, Det fanns en vedermöda and that's behind us. och det är bakom oss. There is no future one world ruler Det finns ingen framtida världshärskare, because there was the Antichrist spirit, för det fanns den här antikrist ande, the beast known as Nero, odjuret som var Nero, John Levi, John Levi and Jesus. och Jesus. And that's all behind us. Det är bakom oss. So now we're actually believing that the kingdom is going to grow. Men nu tror vi alltså att riket kommer att växa. From last night we ended with the 3 trains. Och igår kväll så slutade vi med de 3 tågen. And train C was Moses' train. Tåg C, det var Moses tåg. It got to Matthew 1:1 and it started to tip a little bit. Det kom till Matteus 1:1 och det började liksom välta. It hit the cross Det kom mot korset and really came off the rails. och det tappade då rälsen. But it still took 40 years until the temple was destroyed. Men det tog fortfarande 40 år innan templet förstördes. For Hebrews 8:13 to be fulfilled. För Hebreerbrevet 8:13 att bli uppfyllt. By calling this covenant new, Genom att kalla detta förbundet nytt, he's made the old obsolete and outdated. så har han gjort det gamla föråldrat. And what is obsolete and outdated will soon disappear. Och vad som är föråldrat, det kommer snart att försvinna. So when it hits 70 AD, the train finally explodes. Så när det kommer till 70 efter Kristus så exploderar tåget till slut. The whole temple system collapses and that world is gone. Hela tempelsystemet kollapsar och den världen försvinner. So what I see as fulfilled eschatology, Och vad jag ser som uppfylld eskatologi, everything regarding the old covenant has been fulfilled. allting som rör det gamla förbundet har blivit uppfyllt. And the old covenant world has been removed. Och det gamla förbundets värld har flyttats undan. We now live in the kingdom age. Vi lever nu i rikets tidsålder. And not everything is perfect. Allt är inte perfekt. Now what is happening Nu det som händer is Jesus is seated on the throne in heaven. är att Jesus sitter på tronen i himlen. And it says all his enemies are becoming his footstool. Och att alla hans fiender läggs under hans fötter. So every one of his enemies is being brought into submission. Alla hans fiender förs in och får underordna sig. Islam is being brought under his feet. Islam läggs under hans fötter. Buddhism and Hinduism under his feet. Buddhismen, hinduismen under hans fötter. New Age movement under his feet. New Age under hans fötter. Every sickness and disease under his feet. Varje sjukdom under hans fötter. War and famine and poverty under his feet. Krig, svält och fattigdom under hans fötter.
orphans and divorce under his feet. Faderlösa och skilda under hans fötter. This is the progression of the kingdom. Det är så riket progresseras eller går framåt. And all other things go under his feet. Och allt annat går under hans fötter. And this is hard for a normal Christian to understand. Det är svårt för en normal kristen att förstå. Because they might see a government leader De kanske ser en regerande ledare who tries to stop war or famine. som försöker att stoppa krig eller svält. And if you have a negative eschatology, Och om du har en negativ eskatologi you just sit back and judge. så sitter du bara tillbaka och så dömer du. And you say, he's wasting his time. Bara slösar sin tid. Doesn't he know it's supposed to get terrible Fattar han inte att det kommer bli jättehemskt before the Antichrist comes? innan Antikrist kommer? Why would I recycle? Varför skulle vi liksom gå tillbaka och I want this återvinna? planet to get as bad as possible. Vi vill ju att jorden ska bli så dålig som möjligt. For a lot of Christians, För många kristna, this is a belief system that they've never really thought through. det här är ett trosatssystem som de inte på riktigt har tänkt igenom. If they were honest, Om de var ärliga, they would cheer every time something terrible happens. så skulle de verkligen jubla varje gång någonting hemskt händer. Because it's moving them toward the second coming. För det för ju dem närmare Jesu andra tillkommelse. But for kingdom believers, Men för de som tror på Gudsriket, we can look at these as guideposts, så kan vi se det som trail markers. alltså markörer på att vi är på väg, milstolpar. We can look and say there's more that needs to go under his feet. Vi kan bara titta och säga det finns mer som behöver komma under hans fötter. We have a job to do. Vi har ett jobb att göra. If we are ambassadors of heaven, Om vi är ambassadörer från himlen we have a job to do. så har vi ett jobb att utföra. I heard a futurist teacher on TV recently, Jag hörde en futuristisk lärare undervisa på TV nyligen. and he made this silly point. Han sa den här dumma kommentaren. He said that at the beginning of the book of Revelation, Att i början av boken, Uppenbarelseboken, that because the way Jesus is dressed, på grund av det så som Jesus har kläder på sig, that he shows up just as a priest, så kommer han bara som präst, which isn't true. vilket inte är sant. And that at the end of the book of Revelation, he's a king. Och i slutet på Uppenbarelseboken så är han kung. This teacher was saying Den här läraren sa that Jesus is not currently a king. att Jesus just nu inte är kung, He's a priest. att han är präst. But since we're in the church age where there's no kingdom, Men eftersom vi då är i kyrkans tidsålder där det inte finns ett rike, that later he'll become a king and have a kingdom. så kommer han alltså senare bli kung och ha ett kungarike. Do you understand that Paul calls us ambassadors? Förstår du det? Paulus kallar oss ambassadörer. Priests don't have ambassadors. Präster har inte ambassadörer. Kings have ambassadors. Det är kungar som har ambassadörer. He's a king seated on a throne already. Han är en kung som sitter på tronen allaredan. Priests are not seated on thrones. Präster sitter inte på troner. That's where kings sit. Det är där kungar sitter. He even calls us kings and priests. Han kallar oss kungar och präster. So if he's a king seated on a throne, Om han är kung och sitter på tronen and we are his ambassadors, och vi är hans ambassadörer, should we expect that he will be victorious? skulle vi förvänta oss att han är segerrik? Should we expect that ultimately we're going to fail? Eller borde vi förvänta oss att till slut så kommer vi att misslyckas?
No, we should believe we have a job to do. Nej, vi skulle tro det, att vi har ett jobb att utföra. And that our king will be victorious. Och att våran kung kommer att vara segerrik. It says that the final enemy to be put under his feet Det står det att den sista fienden som kommer att läggas under hans fötter is death. är döden. So everything else can be defeated before that. Allting annat kan besegras innan dess. There's a prophecy in the book of Isaiah Det finns profetia i Jesaja bok where it says that to live to 100 will be like being a child. att leva till 100, det kommer vara som att vara ett barn. And those who die at less than 100 will be considered cursed. Och att de som dör innan de blir 100, de kommer man anse som förbannade. The prophecy is not saying you'll live forever. Profetian säger inte att du kommer leva för evigt. It's saying you will have really long life. Det står att du kommer ha ett riktigt långt liv. We're moving toward that. Vi håller på att röra oss mot detta. I don't know the statistics for Sweden, Jag vet inte hur statistiken ser ut för Sverige. but I know if you were to look at the statistics in the United States, Men om du tittar på statistiken i USA, 100 years ago, 100 år sedan, life expectancy was 41 years old. medellivslängden var 41 år. Now it's in the high 70s or the low 80s. Och nu är det lite närmare 80, alltså slutet på 70 eller lite över 80. So it's doubled in 100 years. Så det har dubblerats på 100 år. The scientists have actually said Vetenskapsmännen har sagt that people who are young people right now, att de som är unga just nu, they believe life expectancy will be around 100 in their life. tror att deras medellivslängd kommer vara runt 100. Depending on how many cheeseburgers you eat. Det beror på hur många cheeseburgare du får i dig. How few, yes, how few. So we're moving in the right direction. Så vi rör oss i rätt riktning. Harvard University, På Harvard universitet, they published 3 different studies in 2012. Så kom de ut med 3 olika studier 2012. It was 3 major historical studies. Det var 3 stycken stora historiska studier. And what these studies demonstrated Och vad de demonstrerar de här studierna is that we now currently live in the most peaceful time in world history. att vi faktiskt lever i den mest fredfulla tiden i världshistorien. There's statistically less war than any time in human history. Det är statistiskt sett färre krig än någon tid i historien. In 2015, 2015 there was a conflict that was going on in the country of Colombia, så var det en konflikt i Colombia. and they came to a peaceful resolution after years of struggle. Och då så kom de fram till en fredlig överenskommelse efter många år av kamp. And that ended that war in Colombia, Och det är slutet för det här kriget i Colombia. which meant that from the bottom of South America Och det betyder att från längst ner i Sydamerika to the very top of North America, till toppen på Nordamerika there's not one war going on that land. finns det inte ett enda krig som pågår på den marken där. We're living at a better time than we realize. Vi lever i en bättre tid än vi inser. There's so many things we could point to. Det finns så många saker vi kunde peka på. But I want to give you the ultimate picture. När vi ger den slutliga bilden här. This is the goal that we're moving toward. Det här är målet som vi rör oss mot. In the ancient world,
i den gamla världen. They found that when the Greeks would take over another region, Det var så att när grekerna tog över en annan region, after defeating the army, efter det att de hade besegrat armén, the culture would never integrate with the Greek Empire. så blev det aldrig så att kulturen integrerades med det grekiska riket. And it left the empire very weak and fragmented. Och det gjorde att riket blev väldigt svagt och fragmenterat. So the Greeks came up with a strategy. Så grekerna bestämde sig för en strategi. They would send a ship to the people after they conquered them. De skulle skicka ett skepp till folket efter det att de hade övervunnit dem. And the ship would have a captain known as an apostolos. Och det här skeppet skulle då ha en kapten som var känd som en apostolos. And the boat would include teachers and philosophers and doctors. Och båten skulle då innehålla lärare, filosofer och doktorer. And musicians and artists. Musiker och artister. And the goal of this mission Och målet för det här uppdraget was to bring the culture of the Greek culture to the people they had conquered. det var för att föra den grekiska kulturen till det folket som de hade besegrat. See, the battle was over. Slaget var redan över. They already conquered. De hade redan vunnit. But now they needed to culturize the region. Men nu behövde de liksom utbilda hela och kultivera hela den här regionen. Now the Romans, they picked up this strategy because it was wise. Och romarna plockade upp den här strategin eftersom den var vis. And they did the same thing even more effectively with the Roman Empire. Och de gjorde det ännu mer effektivt med romarriket. So Jesus picks up this terminology. Så Jesus han plockar upp den här terminologin. And he calls his leaders apostles. Och han kallar sina ledare apostlar. Now he wins the battle against darkness at the cross. Han vinner slaget mot mörkret på korset. And he leaves ambassadors here Och han lämnar ambassadörer här. to bring the culture of heaven into the earth. För att föra in himlens kultur på jorden. The goal of the mission Målet för den här missionen was that if the Caesar ever came to visit that countryside, och om Caesar någonsin kom och besökte den här platsen, that when he steps out of his boat onto the conquered land, när han då kliver ut sin båt på det besegrade landet, he should be able to say, så skulle han kunna säga: this feels a lot like home. det här känns verkligen som hemma. This feels a lot like Rome. Det här känns verkligen som Rom. So Jesus gives the same mission, Så Jesus ger samma uppdrag to bring heaven into the earth. att få ner himlen till jorden. So when will the second coming happen? Så när kommer då den andra tillkomsten att ske? It might take a couple thousand more years, Det kanske tar några tusen år till. but at some point, Men att vid någon punkt every other enemy will be put under his feet. så kommer varje annan fiende ligga under hans fötter. The only thing left being death itself. Det enda som är kvar är döden själv. And he can step down on the planet again physically Och han kan komma ner på jorden igen fysiskt and say, this looks a lot like home. och säga: det här ser ut precis som hemma. This is why he says at the end of the book of Det Revelation, är därför han säger i slutet på Uppenbarelseboken: behold, I am making all things new. se, jag gör allting nytt. Not that he made it all new already, Inte det att han har gjort allting nytt allaredan, or someday he will make it all eller new, att han ska göra det någon dag senare. but that we're in the process of making all things new. Utan att vi är i processen av att göra allting nytt. And we're a part of that. Och vi är del i detta. And if
if we don't understand that, Förstår vi inte det, then we don't contribute. så kommer vi inte att bidra. We don't participate in advancing the kingdom. Då deltar vi inte i att avancera Guds rike. And this is going to take a lot longer. Då kommer det ta mycket längre tid. So please help me. Så snälla, hjälp mig. All right, let's all stand up for a moment. Så snälla stå upp ett ögonblick. I want you to just shake your body out a little bit. Shake your arms. Skaka på din kropp, skaka dina armar. Shake your arms. Skaka dina armar. All right, give 3 people hugs. Krama 3 personer. You can find your way back to your chair. I do have some questions from the Q&A that we will get into. Jag har några frågor från frågestunden som vi ska komma in i här nu. I've filtered through and picked out certain ones Jag har filtrerat lite och plockat ut några stycken. because some of them will take me to a place that we haven't talked about at all yet. För några av dem så skulle de föra mig till en plats som vi absolut inte har talat om än. And I don't want to cover those right now. Och jag vill inte ta upp dem just nu. I want to cover the ones that clarify what we've already been talking about. Jag vill ta dem som gör det tydligare som det som vi redan har talat om. So before we get to that, Men när vi kommer dit I want to show you a couple things, a couple last pieces. så vill jag visa er några sista bitar. So the book of Revelation ends with this big vision of the New Jerusalem. Uppenbarelseboken kommer med den här, på slutet med den här stora visionen av det nya Jerusalem. And I haven't heard a lot of teaching on this section of scripture before. Jag har inte hört så mycket undervisning om den här delen av skriften. Most people think that this has to do with the afterlife. De flesta tror att det här har att göra med livet efter döden. Because in chapter 20 of Revelation we have a great judgment that takes place. För i kapitel 20 så har vi en stor dom som äger rum. And so chapter 21 and 22 is taught to be after the final judgment. Så 21 och 22 har man liksom undervisat som att det är efter den slutgiltiga domen. Now if it's after the final Men judgment, om det är efter den sista domen, then all the bad people should be in hell already. då borde ju alla de dåliga vara i helvetet alla redan. All the believers would be in the afterlife. Och de troende, de borde vara i himlen. And there's no more sin or curses or pain, yes. Och det finns ingen mer synd, inga förbannelser eller smärta. So that's already taken care of. Så det har man ju redan tagit hand om. So there's a few challenges here. Det finns några utmaningar i det här.
Revelation chapter 21, Och i Uppenbarelseboken 21 starting in verse 1. börjar vi med vers 1. Then I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth had passed away, and there was no longer any sea. Och jag såg en ny himmel och en ny jord. Den första himlen och den första jorden var borta. Havet fanns inte mer. I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God. Och jag såg den heliga staden, det nya Jerusalem, komma ner ur himlen från Gud. Prepared as a bride, beautifully dressed for her husband. Redo som en brud som är smyckad för sin man. So the new Jerusalem and the bride are the same thing. Så den nya Jerusalem och bruden är samma sak. And this holy city that we're going to hear described in the next 2 chapters, Och den heliga staden som vi kommer få beskriven i de 2 följande kapitlerna, that people think of as the afterlife. där folk tänker sig att det här skulle vara efter döden. You know, it talks about the gates that are like made of pearl. Det står om portar som är gjorda av pärlor. So we get this picture of the pearly gates in the afterlife. Då får vi alltså bilden av den här pärleporten i livet efter döden. But verse 2 says, Men vers 2 säger, coming down out of heaven from God. kommer ner ut ur himlen från Gud. So this isn't heaven. Det är ju inte himlen. It came from heaven. Det kom från himlen. The new Jerusalem is not heaven. Nya Jerusalem är inte himlen. It came from heaven. Den kom från himlen. This isn't my weird view. Det är inte min konstiga syn på saken. I'm reading it to you. Jag läser det för dig. It's what it says. Det är vad det står. The new Jerusalem came out of heaven from God. Att det nya Jerusalem kom ner från himlen, från Gud. Now, we'll make this a little test. Vi ska göra ett litet prov här. Is there a temple in heaven? Finns det ett tempel i himlen? Raise your hand if you say no. There's no temple in heaven. Det finns inget tempel i himlen. Okay. Raise your hand if you say there is a temple in heaven. Räck upp handen om du tror att det finns ett tempel i himlen. We got a little confusion going on here. Det är lite förvirrat här. Chapter 21 and 22, Kapitel 21 och 22 describing the new Jerusalem, beskriver det nya Jerusalem. says there's no temple there. Det står att det är inget tempel där. And that the Son, Jesus, gives the city its light. Och att det står att Jesus är solen där som ger den dess ljus. So that half of you, you're right. Den ena delen av er har rätt. But the other half of you are also right. Men den andra delen har också rätt. Because in Revelation 11, För i Uppenbarelseboken 11, verse 19, vers 19. then God's temple in heaven was opened, and within his temple was seen the ark of his covenant, and there came flashes of lightning, rumblings, peals of thunder, and an earthquake and a severe hailstorm. Och Guds tempel i himlen öppnades och förbundsarken blev synlig i hans tempel. Och det kom blixtar och dån och åska och jordbävningar och väldiga hagel. So there is a temple in heaven, Så det finns ett tempel i himlen. but Revelation 21, verse 22 says, Men Uppenbarelseboken 21, 22. I did not see a temple in the city, because the Lord God Almighty and the Lamb are its temple. Jag såg inget tempel i staden eftersom sonen och fadern är dess tempel. So there is a temple and there isn't a temple. Så det finns ett tempel och det är inget tempel. This is not a contradiction. Det är ingen motsägelse. The first heaven that has a temple in Revelation 11 Det första himlen som har ett tempel i Uppenbarelseboken 11
is the actual place we think of when we talk about heaven and the afterlife. Är den platsen som vi tänker på när vi talar om himlen och livet efter döden. It's the place described in Revelation chapter 4 and 5 where God's throne and the creatures are. Är den plats som vi ser beskriven i Uppenbarelseboken 4 där de här varelserna är och tronen. But in Revelation 21, 1 and 2 we read Men i Uppenbarelseboken 21, vers 1 och 2 that out of that heaven came the New Jerusalem. ur den här himlen kom det nya Jerusalem. And the New Jerusalem is the one that has no temple. Och det nya Jerusalem är det som inte har något tempel. It is the new heaven and the new earth. Det är den nya himlen och den nya jorden. So we're talking about two different heavens. Vi talar om två olika himlar. The actual heaven where God lives, Den himlen där Gud bor and the new heaven that comes out of that heaven. och den nya himlen som kommer ut ur den himlen. I just wanted to make sure you couldn't sleep tonight. Jag vill bara försäkra mig om att ni inte kan somna ikväll. I have a better point than that. Nej, jag har en bättre punkt än så. The New Jerusalem is referred to throughout the New Testament. Nya Jerusalem refererar man till genom Nya Testamentet. In Galatians 4, Paul talks about the Old Covenant and the New Covenant. I Galaterbrevet så talar 4 så talar Paulus om det nya och det gamla förbundet. He says the Old Covenant is like Hagar and Ishmael and first century Jerusalem. Och han säger att det gamla förbundet är som Hagar och Ismael och första århundradets Jerusalem. And he says the New Covenant is like Sarah and Isaac and the Jerusalem from above. Och det nya förbundet säger han, det är som Sara och Isak och som Jerusalem som kommer från ovan. Paul refers to the New Covenant as the New Jerusalem from above. Paulus refererar till det nya förbundet som det nya Jerusalem från ovan. In Hebrews chapter 12, I Hebreerbrevet 12 the writer of Hebrews says something very similar. säger den som skrivit Hebreerbrevet någonting liknande. He says, we've not come to a physical mountain that can be touched Vi har inte kommit till ett fysiskt berg som man kan röra vid with fire and smoke and trembling. med eld och rök och skakningar. But he says in verse 22, Men i vers 22 säger han: you have come to Mount Zion, to the city of the living God, the heavenly Jerusalem. Nej, ni har kommit till Sions berg och den levande Gudens stad, det himmelska Jerusalem. And in verse 24, to Jesus, the mediator of a new covenant. Och i vers 24 står det till Jesus, förmedlaren av ett nytt förbund. The new covenant and the new Jerusalem are attached. Det nya förbundet och det nya Jerusalem hänger ihop. And the old covenant and first century physical Jerusalem were attached. Och det gamla förbundet och det fysiska gamla Jerusalem hänger ihop. Remember, we said earlier today Kommer ni ihåg det att vi sa tidigare idag? that Josephus explained something to us, Att Josefus han berättar och förklarar något för oss. that when they referred to the heavens and the earth, they were talking about the temple. Att när de refererade till himlen och jorden så talade de om templet. So here we have in Hebrews 12, Så i Hebreerbrevet 12 här, starting in verse 26, så ser vi vers 26. at that time his voice shook the earth, but now he has promised, once more I will shake not only the earth, but also the heavens. The words once more indicate the removing of what can be shaken, that is, created things, so that what cannot be shaken may remain. Den gången kom hans röst, jorden att skaka. Men nu har han lovat, en sista gång ska jag skaka inte bara jorden, utan också himlen. Ordet den sista gång visar att det som vacklar är skapat och ska försvinna, för att det som inte vacklar ska bestå. Therefore, since we are receiving a kingdom that cannot be shaken,
Let us be thankful and so worship God acceptably with reverence and awe, for our God is a consuming fire. Vi får ett rike som inte kan skakas. Låt oss därför vara tacksamma och tjäna Gud så som han vill, med vördnad och fruktan. Ty vår Gud är en förtärande eld. So the heavens and earth, or the temple system, Så himmelen och jorden var tempelsystemet. was going to go through one more shaking, Skulle komma igenom en skapning till. so that the physical things Så att de fysiska sakerna would be removed, skulle flyttas undan. and the unshakable kingdom would be the only thing left standing. Och det som var det riket som inte kan skakas skulle vara det enda som står kvar. In the first century, there was the temple system I första århundradet så fanns tempelsystemet and the unshakable kingdom. och det riket som inte kunde skaka. They coexisted and were at war with each other. De samexisterade och hade liksom ett krig med varandra. And he says, I will shake this once more, Han säger, jag ska skaka det här en gång till. and only the unshakable kingdom will remain. Och bara det rike som inte kan skaka kommer att fortsätta. The New Jerusalem is a picture of the new covenant. Det nya Jerusalem är en bild av det nya förbundet. The New Jerusalem is not where you go when you die. Nya Jerusalem är inte den plats du går till när du dör. New Jerusalem came down out of heaven. Det nya Jerusalem kom ner ut ur himlen. In Revelation 21, I Uppenbarelseboken 21, verse 25, 25 it says, står det. there will be, on no day will its gates ever be shut, for there will be no night there. Och dess portar ska aldrig stängas om dagen eller natten. Natt blir det aldrig där. So the gates of the New Jerusalem remain wide open. Så Jerusalems portar kommer alltså att stå helt öppna. And in chapter 22, verse 15, Och i kapitel 22:15 it tells us what's right outside the gates. så står det här om vad som man kan hitta precis utanför portarna. Outside are the dogs, those who practice magic arts, the sexually immoral, the murderers, the idolaters, and everyone who loves and practices falsehood. Men utanför är hundarna och trollkarlarna och horkarlarna och mördarna och avgudarna och alla som älskar lögnen och lever i den. It's like the New Jerusalem's in a bad neighborhood. Det nya Jerusalem har dåliga grannar. And he left the gates open. Han lämnade portarna öppna. This is not a good picture of after the final judgment. Det är ingen bra bild av vad som sker efter det slutgiltiga domen. Those people would be in hell, De här människorna skulle vara i helvetet då. not camping outside the open gates. Inte att de liksom har slått läger utanför de öppna portarna. But we're the New Jerusalem people, Men vi är det nya Jerusalems folk. and our gates are open to the world. Men våra portar är öppna för världen. And there's a lot of those people right outside the gates. Och det finns en massa sådana människor strax utanför de här portarna. And they can come in at any time, De kan komma in vilken tid som helst. because there's no night inside the new covenant. Det finns ingen natt inom det nya förbundet. The lights are always on. Ljuset är alltid på. It says that there's a river that goes through the city, Det står att det är en flod som går genom staden. and everywhere the river flows, it brings life. Och överallt i floden går kommer liv. And there are trees with leaves for the healing of the nations. Och det finns träd med löv med helande för nationerna. How can this be after the final judgment? Hur kan detta vara efter den slutgiltiga domen? Why are there still nations? För finns det fortfarande nationer? Why do the nations still need healing leaves? Varför behöver nationerna fortfarande helande löv? Right now, the nations still need healing leaves. Just nu så behöver nationerna fortfarande helande löv. And as the new covenant people, Och som det nya förbundets människor we're the ones with those leaves.
så är vi de som har de här löven. So yes, there is a place that you go to after you die. Ja, det finns en plats du kommer till när du har dött. And no, it is not described in chapter 21 and 22 of Revelation. Och nej, den finns inte beskriven i Uppenbarelseboken 21-22. A better description is actually in chapter 4 and 5 of Revelation. En bättre beskrivning är faktiskt kapitel 4 och 5 i Uppenbarelseboken. But this is a vision that's showing us what the new covenant is like. Det här är en vision som visar oss vad det nya förbundet är. That we're a beautiful city Att vi är en underbar vacker stad with a river of life. med en flod av liv. And wherever this river flows, it brings life. Och vart kan den här floden flöda så ger det liv. And we have fruit and leaves that heal the nations. Och vi har frukt och vi har löv som helar nationerna. And the doors remain open. Och dörrarna fortsätter vara öppna. It says in 21 verse 26, I kapitel 21-26. the glory and the honor of the nations will be brought into it. Nothing impure will ever enter it, nor will anyone who does what is shameful or deceitful, but only those whose names are written in the Lamb's book of life. Allt dyrbart och härligt som folken äger ska föras dit. Aldrig ska något orätt komma in där. Och inte heller någon som handlar skändligt eller lögnaktigt, utan bara de som är lammet har skrivna i livets bok. So our doors remain open. Så våra dörrar fortsätter vara öppna. And the kings and the glory of the nations is brought into us. Och kungarna och nationernas härlighet förs in i oss. And we won't get polluted by this. Och vi kommer inte bli nedsmutsade av detta. Because things are purified by coming in. För det som kommer in blir renat. There were a couple questions that related to this, so I know I've answered a couple questions already. Jag vet att det var några frågor som handlar om just det här, så jag har svarat på de frågorna nu. Also, there was a question about the Ark of the Covenant in Revelation chapter 11. Så det var några frågor rörande förbundsarken i kapitel 11. Now, the previous Ark of the Covenant of the Old Covenant Det gamla förbundets förbundsark was lost during the destruction of Jerusalem in 586 BC. det gamla förbundsarken försvann i samband med Jerusalems förstörelse år 586 f.Kr. So in Jesus' day, in the first century, there's no ark inside the temple. Så på Jesu tid så fanns det ingen ark i templet. It's been gone for almost 600 Det years. var borta nästan 600 år. But then there's an ark that shows up in Revelation 11. Men i Uppenbarelseboken 11 så dyker det upp en ark. If we remember from last night, the two tribes would each make their own ark. Kommer ni ihåg från gårdagen när vi pratade om att varje stam hade sin egen ark? And if we've grown up in church, Vi har vuxit upp i kyrkan. we probably think that there was only one Ark of the Covenant. Så tror vi att det bara fanns en förbundsark. Only Israel had an ark. Bara Israel hade en. I went to Egypt and took a team of students last Jag year. var i Egypten och hade med mig ett gäng studenter förra året. And when you go through the Cairo Museum, När jag går igenom Kairos museum you actually see pictures of Egyptian arks. så ser du fotografier av egyptiska arkar. And you can see the model that the Israelites would have seen. Du kan se de modeller som även israeliterna hade sett. They were using the normal covenant system of their day. De använde det normala förbundssystemet på den tiden. So many other countries used arks of the covenant. Så många andra länder hade förbundsarkar. It's sort of like a holy filing cabinet. Det var som en helig arkivbox. This is where they would put these important covenants. Det var här de stoppade de viktiga förbunden. So in this system,
You also can see in the Egyptian Museum Så det här som du också kan se i de egyptiska museerna. some of the examples of the covenants. De här exemplen på förbund. Because they made covenants with other kings all the time. För man gjorde förbund hela tiden med andra kungar. And so normally an Ark of the Covenant would have lots of covenants in it. Så en förbundsark hade normalt massor med förbund eller avtal i sig. Not just one. Inte bara ett. But God was going to be their only covenant partner. Men Gud skulle vara deras enda förbundspartner. But for an Egyptian king, he might have many covenant partners. Men den egyptiska kungen hade många. So the ark that we see in Revelation 11 Så den ark vi ser i Uppenbarelseboken 11 is not the ark of Moses' covenant. är inte Mose ark. It's the ark that we hear about in Hebrews Det är den arken som talas om i Hebreerbrevet. when it says that Jesus, the high priest, Det säger att Jesus, översteprästen, took his own blood tog sitt eget blod and passed through the heavens to the heavenly sanctuary, och förde det genom himlarna upp till den himmelska helgedomen. and that he sprinkled his own blood on the mercy seat, which is the lid of the ark. Så att han spred sitt eget blod över nådastolen som är arkens lock. When you sprinkle blood on the lid of an ark, När du sprider blod på locket till en ark it seals the covenant between the two så parties. förseglas förbundet mellan de två parterna. If Jesus had sprinkled his blood on the lid of the ark of Moses' covenant, Om Jesus hade strött sitt blod över Mose ark, his perfect blood would only have to be shed once hans perfekta blod kunde bara delas en gång and would have permanently locked us into the Moses covenant. och hade för evigt låst fast oss i Mose system. That would be very bad. Det hade varit mycket dåligt. Thankfully, that ark was gone, Tack för att den arken är borta. and he didn't put his blood on that ark. Han inte la sitt blod på den arken. Instead, he puts his blood on the ark of the new covenant. Istället så la han sitt blod på det nya förbundets ark. One of the things I didn't get into last night, En sak som jag inte berörde igår kväll, because I wanted to go toward eschatology, för jag vill gå in på eskatologi. but there's an important point about this. Det finns en viktig punkt här. The new covenant is not between God and the church, Det nya förbundet är inte mellan Gud och församlingen, like God and Israel. som det var mellan Gud och Israel. The new covenant is between God the Father and God the Det Son. nya förbundet är mellan Gud Fader och Gud Son. If you could picture this with me, Om du kan föreställa dig det här. it's like the Trinity is having breakfast around the kitchen table in heaven. Det är som att treenighet sitter efter frukost i himlen. You say, how do we make this new covenant? Hur gör vi det här nya förbundet? If we just make the new covenant with the church, Om vi nu gör det nya förbundet med församlingen, they will probably do as bad as Israel. så kommer de att göra bort sig på samma sätt som Israel. Too much pressure. För mycket press. So Jesus says, I have an idea. Så Jesus säger, jag har en idé. I will go down there and put on a human body. Jag vill gå ner där och ta på mig en mänsklig kropp. I'll stand on the other side of the deal. Jag står på andra sidan för förbundet. As a human, I will represent humanity. Som en människa så representerar jag mänskligheten. I will be the high priest of humanity. Jag vill bli den överste prästen för mänskligheten. And now God the Son will make a deal with God the Father. Så Gud, sonen, gör ett avtal med Gud, Fader. And we'll make sure that we have the perfect lamb sacrifice. Så vi gör det perfekta lammet. So I'll be the lamb sacrifice, När det gäller offrandet av lammet. and I'll be the high priest. Och jag kommer också vara den överste prästen. It's incredibly weird. Mycket märkligt. It's never happened before. Det har aldrig hänt innan. So they make the whole deal inside of the Trinity. Så de gör hela det här avtalet inom treenigheten. The Father on one side, Fadern på en sida. the Son as the high priest on the other side, Sonen som den överste prästen på andra sidan. and the Son as the lamb Och sacrifice. sonen som offrade lammet. Then he takes his own blood Så tar han sitt eget blod and he sprinkles it on an ark of the covenant in heaven, och han strör det på, över arken i himlen. where we can't get at it. Där
dit vi inte når. So the new covenant is in heaven Så det nya förbundet är i himlen, eller nya arken är i himlen, between the Father and the Son. mellan Fadern och Son. You're not a part of the deal, Du ingår inte i avtalet. which means you can't mess it up. Innebär att du kan inte strula till det. But you can benefit from it Men du kan dra fördelarna av det by being the bride. genom att vara brud. And as the two become one, Och när de två blir ett, you get all the blessing of his deal with the Father. så får du alla välsignelserna från hans avtal med Fadern. But you can't break his covenant with the Father. Men du kan inte bryta hans förbund med Fadern. You can either be in Christ Du kan antingen vara i Kristus or you can stay in Adam. eller i Adam. Those are really your only two options. Det är dina enda två möjligheter. So that's what the ark in heaven is all about. Det här är vad arken i himlen handlar om. There's a question, how do you motivate evangelism from Scripture if Matthew 24:14 is not about world evangelism? Hur motiverar du evangelisation om inte Matteus 24:14 handlar om evangelisation? And how do you meet and debate with people building their whole missionary ministry on the single verse? Och hur bemöter du människor som bygger hela sitt uppdrag på en enda vers? I don't challenge people who are building it on that verse. Jag utmanar inte människor som har byggt sitt uppdrag på den versen. They're usually already doing great work for the kingdom, De gör normalt väldigt bra arbete för riket. even if they misunderstand the motivating verse. Även om de inte förstår versen igen. I want to encourage them and push them to keep doing what they're doing. Jag vill uppmuntra dem att fortsätta göra det de gör. My perspective Mitt perspektiv that motivates evangelism som motiverar evangelisation is putting every enemy under his feet handlar om att lägga alla and filling the whole earth with the kingdom, och fylla hela jorden med hans liv. finishing the apostolic mission. Slutföra det apostoliska uppdraget. There are some who talk about believing for a billion soul harvest. Det är en del som tror för miljardskörd. I try not to laugh out loud. Jag försöker inte skratta högt. I'm believing for a 6 billion soul harvest. Jag tror på 6 miljarders skörd. Or however many aren't saved yet. Eller alla de som ännu inte är rädda. I think we've given ourselves a number that's really attainable. Vi har gett oss ett antal som är uppnåeligt. But far below a kingdom perspective. Men långt under det som är kungaperspektivet. In the first generation, Paul says, we've given it to the whole cosmos. Så Paulus säger ju under första århundradet att vi har gett det till hela världen. And you can see he's working like crazy to advance it. Och han jobbar som en galning för att fortsätta avancera riket. I have people all the time, are you doing okay with jet lag? Folk frågar, är det okej med din jetlag? You know, I know some of those flights can be really rough. Jag vet att en del av de här flygningarna kan vara tuffa. I'm like, nobody stoned me today. Ingen stenar mig. I haven't spent a night in the open sea. Jag har inte varit på natten i öppen sjö. There's been no whippings and beatings. Inget piskande eller slag. It's just some mean people on the internet. Våra elaka folk på internet. So I feel I can do my part in our modern day. Jag kan göra min del i vår moderna tid. And I hope we can all give our lives to this. Jag hoppas att vi alla kan ge vårt liv till detta. And it's a lot easier to give your life to it nowadays. Och det är mycket enklare att ge sitt liv åt det här idag. It's a lot safer in most countries to give your life. Det är mycket säkrare i de flesta länder idag att ge sitt liv. The question was asked by multiple people, what is still in the future? Många har frågat, vad ligger i framtiden? And I've given what I call the big three.
Jag har någonting jag kallar för de tre stora. The resurrection, Uppståndelsen, which is when we get the glorious body. där vi får våra härlighetskroppar. The final judgment. Den slutliga domen. And the physical return of Jesus. Och den fysiska återkomsten av Jesus. The big three. Det är de tre stora. That's what I see in the future. Det är vad jag ser i framtiden. The question, what is the next practical step for us Vad är det nästa praktiska steg för oss? when we face dispensationalism and people that are teaching it? När vi möter dispensationalister och de som hör till det. I would say take at least a year Ta ett år, minst ett år, to study like crazy. att studera så tokigt. Because you're hearing brand new things Du kommer få höra helt nya saker and they need to sink in och de behöver få sjunka ner. and you need to study them out. Och du behöver studera dem noga. Some of you may study a lot faster En del studerar fortare and you'll be ready in 3 months. och du kommer vara klar om 3 månader. But you have to actually get these concepts worked into you. Men du måste få det här att jobba in i det. Because you'll find your own thinking popping up here and there. För du kommer att upptäcka att ditt eget tänkande dyker upp här och där. You'll hear about a war breaking out Du hör att det dyker upp ett krig. and you'll go, is that a sign of the times? Är det ett tidstecken? No, wait. Nej. And so until you've dealt with it yourself first, Tills innan du själv kan hantera det här there's no point to try to share all of this with someone. så finns det ingen anledning att dela det här med andra. And once you've really owned it, När du känner att du äger det you'll know how to share with så someone else. vet du hur du ska dela det. You'll be able to say, look, I was there. Du kan säga att jag var där. I understand what you're saying. Jag förstår vad du säger. You're telling me you believe this, and Du this. säger att du tror på det här och det här och det här. And I used to believe that too. Och jag trodde så också. But what I came to understand was, Men vad jag kom fram till, and you'll know what that answer och is. du vet vad svaret är. And you'll be able to help them. Och du kommer hjälpa dem. But we have to be patient. Men vi måste vara tålmodiga. And we have to study. Vi måste studera. Does that make sense? Vi förstår vad jag menar. There's one that was asking about the 10 Commandments. Vad är det som frågar om 10 budorden? And why doesn't why doesn't he have any rules? Varför har inte Gud några regler? Why did the tablets only have rules for us? Varför hade bara regler, de här stentavlorna regler för oss? We're the problem. Vi är problemet. He doesn't need a rule book. Han behöver ingen regelbok. He is going to be consistent with his character 100% of the time. Han är alltid konsistent i sin karaktär. I will give a thought on this. Jag vill ge er en tanke runt det här. So the people are afraid of God. Människor är rädda för Gud. They push away from him. De drar sig undan honom. They ask for a different type of covenant. De ber om ett annat förbund. So he loves them and he wants this relationship. Han älskar dem och vill ha relationen. He says, okay, we'll do this deal. Okej, vi gör det här avtalet istället. But he includes in the 10 Commandments Men han lägger i de 10 budorden the Sabbath. sabbaten, vilodagen. God bless you. So that's super strange. Det är mycket märkligt. Don't kill people. Döda inte människor. Don't commit adultery. Var inte otrogen. Don't rob people. Råna inte folk. Don't lie to people. Ljug inte till människor. And take a day off. Och ta en dag ledigt. Don't murder people. Mörda inte folk. And take a day off. Och ta en ledig dag. These are not on the same level. De här ligger inte på samma nivå. In Mark, Jesus says I Markus säger Jesus that Sabbath was made for man, att sabbaten var till för människan. not man for the Sabbath. Inte människan för sabbaten.
It wasn't meant to be a terrible burden. Det skulle inte vara en fruktansvärd börda. It was meant to be a blessing. Det skulle vara en välsignelse. See, these people just came out of 400 years in Egypt. De här människorna kom ut 400 års slaveri i Egypten. And Pharaoh, who is also considered God, Och farao ansågs vara Gud, made them make brick 7 days a week. sa till dem att de var tvungna att göra tegelstenar 7 dagar i veckan. And because they've had this terrible experience with Pharaoh God, Eftersom de hade den här fruktansvärda upplevelsen av faraos Gud, they're afraid of real God. så var de rädda för den riktiga Gud. So God includes in his list of rules, Så Gud lägger till i sin lista utav regler. you will take a day off. Du får en ledig dag. He's trying to set a new rule, a new precedent for them. Han försöker sätta en ny regel för dem. To say, I am not like Pharaoh. Jag är inte som farao. Even in the rules I will give you, I'll show you I'm not like Pharaoh. Även i den här regelboken så vill jag visa er att jag inte är som farao. Not 7 days of hard labor a week, Inte 7 dagars hårt arbete i veckan. but we'll make sure you take a day off. Utan ni får en dag ledigt. So he's already trying to start to unveil himself to them, Så han börjar redan här visa vem han verkligen är. even in the veil itself. Även inom det här slöjan som lagar. Okay, one more that we'll do here. En till. Many people talk about the double fulfillment of prophecy. Många talar om dubbla uppfyllelser av profetior. They acknowledge that there was a fulfillment or a shadow of Matthew 24 at 70 AD. Man säger att det var ett uppfyllande eller en skugga som skedde i Matteus 24. But they will say that it will happen again. Men de säger att det kommer ske igen. Yes, this is a very common argument. Ja, det här är ett väldigt vanligt argument. And this is why I started us out on the covenant understanding. Men därför jag började med det här för att förstå förbundet. If we jump straight into Matthew 24 by itself, Om vi bara direkt hoppar in i Matteus 24. and I held up the history for you, Jag visade historien för er. and pointed you to the other parts in the New Testament where it's fulfilled, Visade på de andra delarna i Nya Testamentet där det är uppfyllt. then it would be a set of predictions Så kommer det vara ett antal förutsägelser and fulfillments. och uppfyllelser. And you could say, yes, that was amazing. Ja, det var fantastiskt. Jonathan, you're so smart Jonathan, du är så smart. and handsome. Och But Jonathan, men Jonathan, those predictions, de här förutsägelserna, they can happen again. de kan ske igen. Maybe it's just a shadow. Det kanske bara är en skugga. If I just held up the predictions and the fulfillments, Jag bara höll upp förutsägelserna och uppfyllelsen. I understand that conclusion. Så förstår jag den slutsatsen. But if we understand the covenant transition Men om vi förstår övergången mellan förbunden and the questions of the disciples, och apostlarnas frågor. when will this happen? När kommer detta ske? What is the sign of your coming in Vad är judgment? det tecken på att du kommer i dom? And of the end of the Och age, tidsålderns slut. the end of the old covenant age. Slutet på den gamla förbundet. If we understand the Om questions, vi förstår frågan it can't happen twice. så kan det inte hända 2 gånger. The end of the old covenant age happens one time. Gamla förbundets tidsålder upphör en gång. It won't be happening again. Det kan inte hända igen. It's not just a prediction. Det är inte bara en förutsägelse. It's a bigger picture covenant transition. Det är en större bild, övergång mellan förbund. Even Jesus, when he talks about the vineyard, Även när Jesus talar om vingården, he says it will be ripped away from you att den kommer att tas bort från er and given to a people who will produce its fruit. och ges till folk som producerar dess frukter. For that to be done again För att det ska ske igen would mean that he'd have to
rip it away from the så church, måste han ta bort vingården för kyrkan, give it back to the old covenant people, ge det tillbaka till det gamla förbundsfolk, and then rip it away from them again och så ta bort det från dem igen and give it back to the och church. ge det tillbaka till kyrkan. That's really complicated. Det är mycket komplicerat. So if it's only predictions and fulfillments, Det är bara förutsägelser och uppfyllelse. then yes, we could say that it could happen again. Ja, då kan vi säga att då kan det hända igen. But once we understand the covenant transition Men när vi förstår övergången mellan förbunden, and the temple system known as heaven and earth being shaken one last time, och tempelsystemet som kallas då för himmel och jord skakas en sista gång. only one last time, Endast en sista gång. and then the only thing remaining is the unshakable kingdom, Och det enda som är kvar är det rike som inte kan skakas. it would mean we have to go back from the unshakable Då kingdom måste vi gå tillbaka från det rike som inte kan skakas to something that can be shaken, till något som kan skakas om. and then it would have to be shaken again, Och så ska det skakas igen and then back to the unshakable kingdom. och tillbaka till det rike som inte kan skakas. This is not a shadow and a fulfillment. Det här är inte en skugga av ett. There's no double fulfillment. Det finns inga dubbla uppfyllelser. And honestly, there's no double fulfillment anywhere in Scripture. Det finns ingen dubbel uppfyllelse någonstans i skriften. That whole concept is crazy. Hela konceptet är knasigt. There's only one fulfillment per prophecy, Det finns bara en uppfyllelse av varje profetia. and the other ones are not fulfillments. Det andra är inte uppfyllelse. So in Isaiah, I Jesaja, it says, "Today unto us a virgin has conceived and born a child." idag har jungfrun blivit havande fött ett barn. Did that happen more than once? Skedde det flera gånger? No, Nej, that's my knowledge. inte vad jag vet. They said it 700 years earlier, De sa det 700 år tidigare. and Isaiah says, "Today unto us." Och Jesaja säger idag. So there was something that may have looked like a fulfillment, Så det kan vara någonting som såg ut som ett uppfyllelse. but there's actually one fulfillment. Men det är faktiskt bara en uppfyllelse. So you can have something that sort of looks like a fulfillment, Du kan ha någonting som ser ut som en uppfyllelse. but there's always only one true fulfillment per prophecy. Men det finns bara en sann uppfyllelse av varje profetia. They think they see what they're talking about, De tror att de förstår vad de talar om. but there's a true fulfillment later. Men det finns en sann uppfyllelse senare. But that doesn't apply with the covenant transition. Men det kan man inte applicera på övergången mellan förbunden. And there's never two actual fulfillments of a prophecy. Det finns alltså aldrig två verkliga uppfyllelser av en profetia. There's a misunderstanding and then a fulfillment. Det finns en missförstånd och därmed ett uppfyllande. And in this case, it was the actual fulfillment. Och i det här fallet så var det den aktuella, den verkliga uppfyllelsen. And Jesus tells them twice it will happen within one generation. Och Jesus säger 2 gånger att det ska ske inom den här generationen. Do you know this famous author, C.S. Lewis? Känner ni till C.S. Lewis? He has an amazing quote about Matthew 24. Han har citerar Matteus 24, eller ett uttalande om Matteus 24. He says that Matthew 24, 34, Matteus 24:34, where Jesus says, "Truly I tell you, this generation will not pass away där Jesus säger sannerligen den här generationen kommer inte att until all these things take place." innan alla dessa saker sker. C.S. Lewis says that this is the most embarrassing verse in all of the New Testament. Han säger att det här är den mest förödmjukande versen i hela Nya testamentet. Because Jesus actually believes that Matthew 24 is going to happen within 40 years. För att Jesus tror verkligen att det här ska ske inom 40 år. And according to C.S. Lewis's understanding, it didn't happen. Och enligt C.S. Lewis uppfattning så hade detta inte skett. He didn't know all the history that I've shared with you. Han kände inte till den historiska bilden som jag visar er. So he found that verse very embarrassing. Så han tyckte det var en förödmjukande vers. There are famous atheists Berömda artister that have debated believers som har debatterat med troende
There's one who died a few years ago named Christopher Hitchens, Det var en som hette Christopher Hitchens som dog för några år sedan. and he was debating a pastor named Doug Wilson, Han debatterade med en pastor som heter Doug Wilson, who would believe the same thing that I've presented to you. som tror på samma sätt på det som jag har presenterat för er. And Christopher Hitchens pointed at that verse Och Christopher Hitchens pekade på den här versen. and said Jesus believed that all these things would happen within 40 years. Jesus trodde att det här skulle ske inom 40 år. Now, Christopher Hitchens had embarrassed many Christians in debate with that question. Han hade fått en hel del kristna att bli förödmjukade i debatten på grund av den här versen. Because they would try to find a way around the verse För man försökte hitta en väg ut eller runt den här versen. and have a really flimsy explanation. En flummig förklaring. But Doug Wilson Men Doug Wilson took a few minutes tog några minuter and laid out the ideas that you've heard, och la ut det här som jag presenterar för er. that Jesus was actually a really great, accurate prophet. Att Jesus var en perfekt profet. He said this will happen Detta kommer att ske within 40 years, inom 40 år. and he was right. Och han hade rätt. And this is a weird prophecy to give in the first century, Det här var en knasig profetia att ge under första århundradet. because in 30 AD, Israel had a good relationship with Rome. För år 30 så hade Jerusalem en bra relation med Rom. The idea that wars and famine were about to break out, Att det skulle utbyta krig och farsoter, det var långt ifrån. that armies with vulture banners would come and destroy the city, Att arméer med baner med gavar skulle komma att förstöra staden. Jesus would have sounded like a madman. Jesus skulle låta som en tok. So he's prophesying and he sounds absolutely crazy, Han profetserar och det låter totalt knasigt. but he gets every detail perfectly right. Men han får till varenda detalj. So Christopher Hitchens stopped using that. Så Christopher Hitchens slutar använda det här argumentet. We have a famous atheist named Bertrand Russell. Det finns en berömd ateist som heter Bertrand Russell. And he says the reason he became an atheist Han säger att anledningen att han blev ateist is because Jesus was wrong in Matthew 24. berodde på att Jesus hade fel i Matteus 24. That he thought it would happen in 40 years and it didn't. Att Jesus trodde det skulle ske inom 40 år och det skedde inte. So I hope he watches this message. Ja, jag hoppas att han har hört det här budskapet. See, this stuff matters. Det här gör skillnad. It will literally make or break some people's relationship with God. Det här kommer antingen förnya eller bryta relationen mellan Gud och människa. You can end up embarrassed of what Jesus said. Du kan bli generad över det Jesus sa. You can end up rejecting Jesus because you think he got it wrong. Du kan förskjuta Jesus för du tror att han hade fel. Or you can actually see Jesus as the most incredible, perfect prophet ever. Eller också kan du se Jesus som den mest perfekta profeten någonsin. So you have three options Så det var there. 3 alternativ. So that's what I think about double fulfillment. Det är vad jag anser om dubbel uppfyllelse. I think that covers the questions that have to do with what we've talked about. Det här täcker de frågorna rörande det vi har hanterat. So we will end right there for tonight. Vi slutar här nu för ikväll. What we get into tomorrow, Det vi kommer att gå in i imorgon. I have no idea what I'm talking about yet. Jag kommer att prata om imorgon än. But we won't be picking up on eschatology in the morning. Vi kommer inte att prata om eskatologi imorgon förmiddag. So we're going to go a different direction. Vi kommer gå en annan väg. And we'll probably have some people here in the morning that weren't here over the weekend. Det kommer att komma en del människor imorgon som inte har varit här på det här seminariet. So don't tell them all your new knowledge yet. Så berätta inte allt nytt än. You got to take some time to study. Du måste ta tid att studera. I showed you some of the books earlier. Jag visade några böcker tidigare. You can start with my material if you want. Du kan börja med mitt material om du vill. And I have 3 books on the topic. Jag har 3 böcker om ämnet.
But there's a lot of other good authors out there as well. Men det finns flera andra utmärkta författare. I would recommend Jag skulle rekommendera a man named David Chilton. David Chilton. His last name is Chilton. Chilton. He's deceased, so he's no longer living. Ja, så han är död. But he wrote some of the best material on the history. Men han har skrivit något av det bästa materialet i historien. And he was an absolutely brilliant author. Han var utmärkt författare. So I highly recommend his material. Jag rekommenderar hans material. Det finns fritt att ladda ner på nätet. Also, the better that you can understand covenant teaching, Och ju bättre du förstår undervisningen om förbundet, so New Covenant Revolution or Understanding the Whole Bible, att ja, de två titlarna han sa just nu, will actually help your understanding of eschatology quite a lot as well. kommer att få dig att förstå eskatologi på ett helt annat sätt. Because it's not just predictions and fulfillment. Det är inte bara förutsägelser och uppfyllelse. We have to understand the covenant transition. Vi måste förstå övergången mellan förbunden. All right, but everyone stand to their feet again.